Ja, och vi kan titta på vår undervisning mot målen i läroplanen på gruppen har vi precis tittat på. Men det här går ju också att göra på varje enskilt barn. Så om vi i vänstermenyn här klickar på Bea så kommer vi till hennes flik för hur vi har undervisat emot målen. Då ser vi här under kapitel 2.2 att det finns några lärloggar under några av de här målen. Vi kan också titta under kapitel 2.1 och 2.3 hur det ser ut. Och vi kan naturligtvis också filtrera på tid om vi vill det. Det kanske är så att Bea, hon har gått från en grupp till en annan och då vill vi kika på vad det är vi har jobbat med under de månaderna som hon har varit på den nuvarande gruppen. Och då är det enkelt och smidigt att filtrera på tid.